Nu är det lite egen tid här tänkte jag säga, men det här är i företaget. Det är lite semesterlugnt nu så sitter och gör lite egna jobb åt egna företag. Ja, företaget jag kör åt då. Vi ska skala av lite grann på den här kullen vi har här. Det är en gammal vattentank här, reservoar kan man säga, från krigstiden, kriget, som någon har gjort gjuten i betong här. Men i vilket fall, vi ska skala av det här skiten, humusen uppe här, och så ska vi ta och göra en uppställningsplats här bakom mig. Jag ska ta och ställa upp kameran här borta och så filma lite grann utifrån. Jag håller på och skrapar av lite grann buskarna uppe här, skriver bort den här hemska rötter.
den är från deras målarråd här. Och pudra på. Försöka få bort så mycket rötter som sticker upp som möjligt där då.
sidan så kan man lätt lasta upp det sen med vägen och grus och så. Eller om man vill ta det före, vet du hur de gör det.
fin böj fram till ugnen någonstans bakom den här käppen. Och sen är kullen här lite mer formad. Så att släntfoten ska ut lite till i varför jag har breddat lite till där. När jorden kommer på imorgon. Så där vart det då. Lägga ut lite markduk på det här sen då. Och 0,90. Och lite 0,16. Lite enklare att klippa. Det blir nog en fin uppställningsplats det här, här nere sen. Det blir lite grönt här på kullen sen då. Här var det en stakkäpp, men kan vi lägga där så länge. Det duger så länge.